I'm Tomasz Kubisz. I'm from Poland. I'm a Wigan Athletic player. I'm there for almost 4 years, and I'm a striker, or I can play in the midfield as a right or left winger. I'm a fast and strong player with a good finisher, and I'm a good fighter. As a person, I'm just a normal guy. Tomasz Kupić har suttit några matcher på bänken för Wigan men har mest hållit till i reservlaget. Han har alltså varit lagkamrat med Erik Edman som nyligen skrev på för HIF. Och redan för ett år sedan tipsade Erik Edman den polska anfallstalangen om HIF. At first Erik spoke with me about everything. It was about 1 year ago. He was start to talking to me about Sweden and that could be good for me. And that's what he said. Is a nice city. Is very nice people in here, over here, and is it true? Because I came and I met so many friendly people, and they helped me a lot with everything in here. Tomasz Kupić är full av beundran av Erik Edman, som han beskriver så här. As a footballer, very good footballer, very experienced player, very good left foot. What can you say about Eric? He got almost over 50 caps for Sweden, so very, very good player. That's what I think about him. And you, left or right foot? Mostly right, but I think both pretty the same. Reine Almqvist och Jesper Jansson i HIF åkte nyligen över till England för att se Tomasz Kupić i en reservlagsmatch. Ja, vi var ju över här för någon vecka sedan och samband med Eriks övergång då och passade på att se Wigan. Erik talade ju varmt för honom om Tomasz här, så vi såg den matchen. Och man kan ju säga att vi såg lite av, han är alltså en forward. Snabb, djupledsgående. Men det var en väldigt kall, ogästvänlig match där han spelade bara en halvlek forward. Så att, jag har inte sett så mycket av honom, därför vi vill se lite mer av honom nu. Han har inte gjort någon träning med HIF ännu. Han kastas direkt in i matchen mot Halmstad på tisdags eftermiddagen. Och på fredagen lär han också få speltid när HIF åker till Göteborg för match mot Häcken. Någon nervositet känner han inte, säger han. I feel not any pressure because I know they were watching me before and they know what I can do, what I can show them. So I just go there and do my best. Have you been close to the first team in Wigan? I was there. I signed a pro contract when I was 17, and I was all the time with the pros. I'm training every day with the pros. I'm just playing for the reserves. Häromdagen lottades EM-kvalet. Slutspelet går som bekant i Polen och Ukraina 2012. En fantastisk möjlighet för hans hemland, menar Tomasz Kupić. You can see in Poland now so many, works everywhere. We got so many trouble with the roads because it's so busy. So I think it's a very good opportunity for Poland, to show that it's a good country.